Det finns några verktyg i Excel som gör det ganska enkelt att formatera tabeller. Jag ska visa hur jag från den här datan med bara några få klick gör den här tabellen. Och sen ska jag också gå vidare och visa hur jag gör den här lite mer komplexa tabellen där jag behöver använda fler verktyg. Är du redo? Häng med! För den allra enklaste tabellen tänker jag använda Excels inbyggda funktion Formatera som tabell. Då gör jag så här att jag markerar all min data. Så, jag klickar och drar tvärs över. Sen väljer jag Formatera som tabell. Och här ser du att jag har en massa olika möjliga utseenden. Jag tar helt enkelt och väljer det översta, för det gillar jag. Excel frågar var datan finns och det var ju de jag markerade så jag behöver bara klicka OK här. Och nu ser det ut nästan som jag skulle vilja men inte riktigt för jag har de här pilarna som jag vill bli av med. Då ser jag till så att jag har tabellen markerad och att jag är på fliken tabelldesign. Och sen väljer jag konvertera till område. Excel undrar om jag är säker och det är jag. Och där försvann pilarna. Och nu ser det ju redan ut ungefär så som jag skulle vilja. Jag behöver ändra lite grann i kolumnbredderna. Och ändra kolumnbredd gör jag genom att dra i de här små linjerna som är mellan kolumnerna. Den här behöver vara bredare så att man ser allt ännu lite bredare. Och de här fyra behöver också vara lite bredare. Och jag vill att de ska vara exakt lika breda. Så då markerar jag alla fyra. Och sen kan jag dra i vilken som helst av linjerna mellan dem. Och då kommer alla att få exakt samma bredd. Och här vill jag också att det ska vara helt centrerat i dem. Och centrering har jag på knappen här uppe. Den här texten vill jag inte ha med så den bara markerar jag och trycker på backspace eller delete för tangentbordet. Men jag skulle vilja ha lite luftigare i höjden. Och då markerar jag raderna på det här viset genom att klicka och dra över siffrorna på raderna. Och sen klicka och dra i valfri linje bland de markerade. Så någonting. Och jag skulle vilja att texten står justerad mitt i rutan. Och det är knappen här uppe, justera mot mitten. Nu är den här tabellen exakt som jag vill ha den. De här tunna, gråa strecken som syns, de behöver jag egentligen inte bry mig om för de kommer att bli osynliga sen när man skriver ut. Men om jag skulle vilja ha bort dem så är det enklaste sättet att få bort dem att fylla cellerna med vit färg. Så jag markerar hela raden här, så. Och så väljer jag att jag vill fylla med vitt. Och jag gör samma på de andra. Och har jag valt vitt en gång så vet Excel om det så då kan jag bara klicka på knappen sen för att fylla de andra med vitt. Sådär ja, det var den tabellen det. Min nästa tabell är lite mer komplex. Och det första jag behöver ta itu med är att jag har en del texter här som ska gå så att säga över flera rutor. Eller över flera celler som det heter. Den här med där det står vilken typ av nöt det ska vara. Den ska gå tvärs över de här fyra kolumnerna. Då markerar jag den rutan som texten finns i och de efterföljande kolumnerna. Och eftersom jag vill ha den centrerad däröver så kan jag helt enkelt välja centrera över kolumner. Det som då hände var att cellerna slogs samman och så kom den här precis i mitten. Den här ska gå tvärs över alla fem kolumnerna men den ska inte vara centrerad så då väljer jag istället att jag vill sammanfoga i bredd. Och det är samma med den här att den ska gå tvärs över alla fem kolumnerna men den ska inte vara centrerad utan den ska vara sammanfogad i bredd. Dessutom är det så att nu vill jag ju att all text ska synas och då behöver texten vara radbruten. Så jag klickar också på radbryt text. Och om jag bara drar lite här i radhöjden så ser du att här har jag nu all text med radbrytningar. Nästa sak jag vill ta itu med är teckensnittstorlekarna. Och jag vill att min rubrik ska vara rejält stor. Jag sätter den till 14. De här är ju en slags underrubriker, de tar jag och sätter till 12. Och själva tabellinnehållet vill jag ha ganska litet och jag sätter det faktiskt bara till 10. Så, jag skulle vilja ha denna texten i fetstil så jag markerar den och sätter den som fet.
Och här skulle jag vilja ha viss text i fetstil men inte all. Då behöver jag dubbelklicka så kommer jag åt att markera del av texten och så kan jag välja att bara den texten ska vara i fetstil. Sen tänker jag mig att jag fixar kolumnbredderna nu. Som tidigare så klickar jag och drar i linjen mellan kolumner och den här vill jag ha rejält bred, ännu bredare. Och de här fyra vill jag ha bara lite bredare. Så någonting. I de här cellerna vill jag att allting ska vara centrerat så jag markerar och klickar på knappen för att centrera. Precis som tidigare så vill jag ha det lite luftigare. Den översta raden vill jag ha rejält hög, så här någonting. Och de här raderna vill jag ha en liten bit högre. Då markerar jag alla rader och drar för att få dem lite högre. Så, det blir bra. Och i de här cellerna vill jag att det ska vara justerat till mitten. Så jag markerar dem och så väljer jag att jag vill ha justerat mot mitten. Och i denna cellen vill jag att det ska vara justerat mot ovankanten. Så jag markerar den och vill att det ska vara justerat mot ovankant. Nu börjar det här se riktigt bra ut. Det sista jag har att göra det är att sätta in linjerna. Och då tycker jag det är enklare ifall jag först gör hela bakgrunden vit. Så att jag inte blir lurad av Excels egna linjer. Så jag markerar här. Och så väljer jag att jag vill ha en vit bakgrund. Då finns det inga linjer alls att bli lurad av. Och sen markerar jag den översta raden som ju också är den översta cellen. Och här vill jag ha en linje direkt under den. Och verktyget för linjer ligger här uppe. Och här ser du att här finns massa olika varianter på linjer att välja. Men jag vill helt enkelt ha en linje under så då väljer jag nedre kantlinje. Och sen markerar jag nästa cell som också ska ha en nedre kantlinje. Och hela denna raden vill jag också ha en nedre kantlinje på. Och hela denna raden vill jag också ha en nedre kantlinje på. Och där var jag färdig med denna tabellen också.